Arctic fox, alltså räv, arktisk sibirisk räv, någon form av räv i alla fall. Tjänare, som ni vet så började ju min YouTube-kanal någonstans med att jag band lite flugor. Det var ett par år sedan och jag var helt dedikerad till att hålla på med massvis med flugbindning. På senare år så har jag snurrat in på lite andra grejer också, som ni vet. Men på mässan så träffade jag en snubbe som har ett Instagram-handle som heter Proper Fishing. Lägger upp det här. Han har i alla fall bundit en hel del feta jiggflugor nu det sista. Med rävhår, och han har bundit med en hel del olika roliga material. Dagens video kommer bli krok, hår, lite gummiben, lite annat mojs. Vi tar en titt på materialen helt enkelt. Det är ju så här att på de flesta flugbindningsbutiker så kan ni köpa såna här variety packs. Detta är det är Flydressing som har tagit fram detta. Det här är nog gammalt. Borde finnas fortfarande. Det är i alla fall Arctic Fox räv från Arctic. Skit sak samma. Det kommer i såna här buntar i vart fall. Så jag tänkte färgen vi kommer köra är lite vit, lite annan jox och lite brunaktigt. Till detta så kommer vi köra lite sån här flat braid. Detta är Fluoro Pearl. De finns även att köpa i såna här småspolar. Det kommer ni kunna hitta. Jag tror, är inte säker. Alltså det här, jag kommer skjuta den här rakt från höften. Med rakt av inspiration från Proper. Senyo Laser Dub kommer det bli. Troligtvis, vi får se. Men, vilket fall som helst. En del tekniker kommer jag gå igenom idag. Vi kommer behöva lite verktyg såsom borstar. I olika sak. Vi kanske kommer använda oss av en dubbing twister. Vi får se. Och till en dubbing twister i sådana fall så behöver vi en sån här liten klämma. Vi behöver krok. Nej, krok. Vi behöver sax. Vi behöver tråd. Och vi behöver en trådrullhållare. Vi behöver ett flugbindningsstäd också, kanske. Eller, ja, det lär ju funka att sätta den i ett klassiskt skruvstäd också, om man skulle vilja det. Men det vill inte jag. Men, vi ska i alla fall putta igenom tråden genom våran trådrullhållare. Så det gör jag så här. Då tar jag och så stoppar in den i det lilla hålet där nere. Så. Och så tar jag den till munnen. Så. Kommer ut där. Och så ser vi till att den inte är snurrad alldeles mycket runt den. Så. Där har vi den. Som i vanlig ordning så kommer vi fästa med Zappa Gap. Så att den får en liten bas. Kör vi en liten dopp sap där. Tar vi våran tråd. Lägger den emot. Så korsar vi över. Så går vi ner till där vi vill börja med flugan. Och jag skulle tänka att vi vill ha någonstans här nere. Så bygger vi en lite schysst skärt på flugan. Vi kan korsa över där och gå upp igen. Och så kan man bara rycka av den så. Plopp. Tar vi den vita. Med lite sånt här. Jox. Jag tänker så här att vi tar ut en liten tuss. Typ så pass här. För att bygga vår skärt. Jag gör så att jag snurrar lite så i fingrarna. Tar vi saxen, klipper ganska nära in på. Sen är det så här. I den här nu så finns det massa underrull. Den vill jag ha bort. Då tar vi en liten kam. Det här funkar med vilken kam som helst. Har ni en vanlig hårkam så funkar det alla tider. Men hela grejen i alla fall är att du vill ha den så här. Så massa sånt fluff vill du ha bort. Tar vi och dra bort lite till här. Så får vi en schysst liten skärt på flugan. Vill jag ju ha den under då. Då sätter jag den så. Tar vi ett löst. Två lösa trådvarv. Låter den vara där. Kan vi pressa runt den lite så här. Fastnar den i superlimit givetvis. Så någonstans där. Binder vi ner lite. Så gör vi så här som vanligt att vi snurrar lite där. Och så klipper vi av. Tjong! Lägger den i soptunnan. Där har vi den. Nu, mina vänner. Tar vi lite sån här.
Då sitter den rackan ihopfäst. Vi kan börja med här uppe. Drar man ut den så. Tar vi ut en liten bit. Klipper vi den så. Gör vi så enkelt att vi fäster den på våran sida av kroken. Här. Och snurrar vi ner. Här är inte så jädra noga. Bara klippa av det värsta. Det här kommer ändå försvinna sen när vi snurrar flatbraiden. Varför sätter jag flatbraid här då? Jo, men det är ju så att när håret rör på sig sen så kommer krokskaftet att bli exponerat. Så då blir det helt enkelt så att det blir en liten, vad heter det? Flashkropp på krokskaftet. Jag kommer göra den här flugan i 3 sektioner då. Så att här någonstans vill jag stanna. Går över här. Nu håller jag ju trådspänn här hela tiden. Det är därför den inte flyttar på sig. Så. Koppar över den. Här skulle vi kunna göra så här nu då. Bara för att latcha till det lite. Det här är ju liksom delar. Så då snurrar vi upp den här rackan. Så här. I det här. Nu får ni hålla... Ha översyn med att det här är liksom helt avkört från improvisation. Men så någonting. Får vi lite flash utav den. Sån. Ska vi ta den här rackan då? Som är lite ljusare fast ändå lite mörka hår på. Ta ut en liknande bunt. Lite fetare än botten skulle jag säga. Så. Håller vi den. Jag drar ut en del med händerna. Tar vi och gör så här då. Helt enkelt. Borstar ut. Kan ni se. Nu det här skulle jag vilja ha så att det täcker hela krokskaftet lite. Precis, så att det överlappar den hyfsat. Tar vi den där istället. Nu kan vi dra den runt 2 var. Så. Kan vi vika över det här bakåt lite. Då blir det lite som en... Ta tillbaka det nu. Och så klipper vi ner det. Så. Någonting. Bygger lite volym men ändå inte för mycket liksom. Så. Ta lite till. Jag tyckte det blev lite tunt. Så här att vi tar det och vinner på det bak och fram. Så, blir rätt schysst. Vi tar lite mer. Flatbraid. Det här kommer jag inte göra som ett flash, utan det här kommer bara vara vanlig flatbraid. Du. Sån.
Nu kommer jag vilja ha gummiben på den här rackaren. Jag vill inte ha för många. För de tenderar att aldrig bli så himla bra. Men en 4 stycken någonting då. Nu är de här limmare eller svetsare som ni ser där uppe. Så jag så helt enkelt att jag drar isär. Jag vill ändå ha kvar svetsningen. Jag drar isär den så. Så de fortfarande svetsare. Så lägger jag dem någorlunda på mitten. Så här. Så kommer jag korslinda dem. Så. Himla stök. Så. Så går jag helt enkelt framför och så gör jag ett par trådvarv. Håller den kvar här jättebra. Så jag har låst in dem där. Nu tänker jag så här. Nu ska vi göra en dubbingloop. Mest bara för att ni inte har sett en dubbingloop tror jag. Sen innan. Jag gör bara så här. Låser upp den rackan där. Och så tar vi våran dubbingtvister. Den rackan. Då hänger vi den här bara. Kan vi ta den runt handtaget här så att den hänger still. Så. Du. Då kan man dra den här rackan runt här. Så hänger man av den så. Så inte den är vägen. Nu tar vi det bruna. Nu kommer jag vilja köra detta i dubbinguglan då. För att få det liksom jämnt fördelat. Tar ut en sån bit ungefär. Mest för att bygga lite bulk längst upp i huvudet. Så. Håller ihop där. Så vill jag kamma ut underrullen. Den vill vi inte ha med oss. Den bygger för mycket volym. Utan att det blir liksom den döda rörelsen helt enkelt. Bulket. Lite. Så. Är det riktigt stökigt så kan man ta en sån här liten djurkarda. Den funkar väldigt bra. Så. På ett ungefär. Så jag så enkelt att jag bara sprider ut den här rackan så här. Ser ni? Så att den blir lite plattare. Tar vår dubbingugla. Jag har ju allt vad gummiben heter. Fastnat den, givetvis. Så. Sen så tar jag håret. Så lägger jag det här i. Ser ni? Sen så sprider vi ut det här i bara. Sen gör man så att man håller emot här. Och snurrar man bara den. Så snurrar den ihop sig så. Kan vi ta vår lilla karda. Försiktigt bara putta ut håret. Så att det kommer ut här. Så. Och så börjar vi linda här. Kan det ju vara så att jag tog alldeles för mycket tråd i dubbingugla. Men det gör inte så mycket faktiskt. Gör inte mycket alls. Så, nu börjar vi landa. Alltså när vi kommer här nu då så kan man stryka håret bakåt så här. För att få det liksom till att landa där vi vill. Så vi får en fin krage på alltihop. Oroa er inte att det blir lite bösigt här just nu. Vi kommer kunna borsta ut det ordentligt sen. Kan man dra åt lite så. Se, nu gick den av där. Såg ni det? Hoppar den av därifrån. Den gör ingenting.
tar vår tråd, möter upp, så brukar jag försöka korta av tråden lite genom att rulla upp den så på trådrullhållaren. Har vi denna rackan, vi vill bara gå över den så vi låser. Så. Kan vi klippa den. Klippa den så nära vi kan. Sån. Och så tar vi lite superlim på våran tråd. Håller vi tillbaka alltihop. Så limmar vi in lite så. Där. Gör vi ett halvslag. Sån. Där. Så. Tar vi våran borste. Loss den från städet så länge. Jag lossnar benen där. Så, ska vi se. Ska vi göra så att vi kortar av gummibenen lite. Jag vill inte ha dem riktigt så långa. Då kan vi ta dem här. Klipper vi bort så vi bara har lite orange. Nu såg ni att de blev inte så himla bra. De blir lite mer röda på den här sidan. Men det gör inte så jävla mycket. Så. Fäster vi tillbaka den nu. I kroken eller istället, så ni får se det slutgiltiga resultatet. Och städa undan här, jag behöver ha en dammsugare sen helt enkelt. Jättejäkligt. Så enkelt är det faktiskt att göra en jiggfluga med lite hår. Tack så hemskt mycket Proper Fishing för att du inspirerade mig till att göra detta. Det här är första gången jag binder en sån. Jag har sett bilder, inspirationsbilder utav honom. Smällde upp den här rackan. Tre olika, lite hår, lite gosigt. Jag tror att den här kommer simma fantastiskt bra. Den kommer fånga abborre 100%. Alltså jag är helt säker. Jag ska se om jag kan smyga in lite simbilder på den från testtanken där som P-praktikant i ett par avsnitt sedan använde sig utav. Vill du göra sån här, då är det bara att glida in till din lokala flugbindningsaffär. Du behöver inte ha ett superdyrt städ. Ni såg att idag så körde jag med ett icke-rotationsstäd. Mest bara för att visa att det går faktiskt att binda schyssta flugor utan alldeles för dyra. Ursäkta att jag pillar mig i näsan. Jag får hår överallt. Eller lite hårallergisk. Men som ni sagt, det går att göra flugor och så vidare utan alldeles för dyr utrustning. Så jag tycker helt enkelt att du bara glider in, tar kontakt med din närmaste flugbindningsbutik eller din fiskebutik som saluför flugbindningsgrejer. Alternativt skjut med ett DM på Instagram. Jag lägger min Instagram här. Så ska jag se om jag kan försöka hjälpa dig och komma i kontakt med rätt utrustning som jag tycker att du kan behöva för att börja binda. Det var ungefär det för mig idag. Jag hoppas att du tyckte att den här videon var intressant. Gör du det så följ jättegärna kanalen. Det hade varit superroligt. Det kommer komma otroligt mycket mer content framöver på den här kanalen. Jag önskar dig tajta linor inför ditt nästa fiske. Testa att binda upp en sån här rackare. Alternativt ta kontakt med Proper eller någon. Så kan han säkert lösa en till dig. Tack så fan för att du kollade. Peace out. Ha det gött. Hej.